Hej, jag heter Oskar Engberg och kommer från Riksantikvarieämbetet. Med mig idag så har jag Lars Krutov som är programansvarig på Gotlandsmuseum. Ja, för det är så att vi har fått lite förfrågningar om att göra en enkel film om hur man gör digitala guidningar. Och därför har vi det här samarbetet nu med Gotlandsmuseum som har jobbat med den här typen av guidningar ett tag nu, eller hur? Precis, vi började ju tidigt i pandemin och med våra digitala visningar. Och det ska bli jättekul att få berätta för er hur vi har jobbat. Spännande, häng med! Det vi har framför oss nu det är ju en vikingavisning och det är en skola från Stockholm som vill ha den här visningen och vi kör ju på Zoom. Och du guidar ja. Och jag kör hostfunktionen och ser till att sköta frågor och ser till att allt är avstängt och sådär. Och du filmar Oskar. Precis. Och har vi nu laddat alla, är all teknik i ordning? Allt är fulladdat och så. Ja, och vi har med extra batterier ifall det ja. Kör värst innan vi står där nere. Och kolla. Ja, den lyser. Superbra. Yes. Ja, men det känns som att vi är bra förberedda. Det är jag väl tror bra det. Och de hade väl bett mig lite extra också om att jag skulle ta övergången till medeltiden lite kort på slutet. Och att vi kör frågor bara på slutet. Precis. Alltid som vanligt. Vi kör frågorna på slutet. Och det är viktigt att du säger det, Jeremy. Mm. Så att de vet om det. Absolut. Eller att jag gör det när vi börjar. Ja. Och sen också att vi ber dem att stänga av mickar och sånt. Ja, precis. Mm. Superbra. Ja, men då har vi koll på läget. Mm. Då står jag här med min kollega Jeremy Hardy som är museipedagog. Och vi har gjort väldigt mycket filmer ihop sedan pandemin startade. Hur upplevde du att vi började? Det är en bra fråga, Lars. Om jag försöker dra mig till minne så det blev ju omvälvande ganska snabbt när pandemin kom. Och så kände vi att vi ville nå ut och vår kommunikatör ville att vi skulle nå ut också. Så det var väl du och hon som pratade ihop er om att nu ska vi göra små korta filmer här. Och vi har letat upp intressanta föremål på museet som vi kan visa upp. Så jag var väl först ut om jag minns rätt och fick i uppdrag då att kolla upp lite föremål. Så jag gick in i skattkammaren så hittade jag en monter där med en massa spännande föremål från Stora sjökatastrofen 1566. Så skrev jag ner om lite häftiga grejer där som man hade hittat på havsbottnen. Och så körde vi en 3 minuters guidning. Och sen höll vi på sådär. Så gjorde du en film och sen gjorde jag en film igen. Och så började vi. Det var lite stapplande i början. Man var lite stel. Man tyckte att man skulle vara så exakt. Mm. Sen efter ett tag blev det lite mer frimodig, eller man ska säga, och kunde freestyla lite mer också. Men hur upplevde du det? För vi fortsatte ju du och jag sen med det här. Nej, men det var ju väldigt, vi var ju noviser väldigt mycket. Vi visste ju inte riktigt hur det skulle gå till. Vi valde ju ut också föremål som vi inte brukade prata om så mycket vanligtvis i de publika visningarna. Platser, vi kunde passa på att gå ner i en toabrunn under Stora torget. Gammal latrinkammare som vi inte hade kunnat gått ner med en grupp i. Vi försökte ju tänka lite så att vi skulle välja ut någonting spännande. Just det. För att det skulle bli någonting nytt och någonting spännande. Men det var ju, man var ju lite skakig i början med tekniken och allt skulle funka och så vidare. Men det blev ju en vardag väldigt fort. Det blev en vardag väldigt fort. Och vi märkte också efter ett tag att det var roligare om vi kunde få någon annan som filmade också. Att vi kunde vara två ibland. Få lite mer dynamik så här när man filmar. Men det tycker jag man såg, dels på oss själva och när vi tittade på andra museum, att det var ofta en person som skulle stå med någon slags reporter. Mm. Och det blev lite tråkigt. Ja. Och då kände vi kanske att om vi lägger in att vi är för en dialog. Och det tyckte jag ganska många, det verkar som många kom på det samtidigt också. Ja. Och att man började ha dialog med varandra istället och att det blev bättre. Man hann ju inte alltid, men de gånger vi hann så var det roligare faktiskt. Mm. Och i och med att när vi började föra dialog med varandra så blev man också mer avslappnad när man körde själv. Sen när man var tvungen att köra själv ibland, för då insåg man att man måste inte läsa upp exakt memorera allting. Utan man kunde improvisera lite och våga prata, våga säga något fel och sen rätta sig, utan bara köra helt enkelt. På med myggor, en mobiltelefon och sen kör man. Mm. Och vi har åkt runt över hela Gotland. Mm. Annars guidade vi bara i Visby, men vi har varit en bra bit ut för Visby ibland du och tagit med oss. Och kunna hjälpt då våra grupper att komma, de som annars vi bara guidade i Visby. Plötsligt har de kunnat sitta bakom en skärm och sett vad som pågår långt ute på landet. Och vi har ju också haft digitala visningar med folk som har suttit i Afrika och i Östeuropa och sådär och följt oss. Så det är ju häftigt att vi har gått ut på ett sådant bra sätt. På ett sådant enkelt vis också. Inhandla myggor som vi gjorde, koppla in dem i mobilen och så filma.
Absolut. Och ibland via Zoom-länkar också förstås. Mm. Att Zoom-rummet. Och det är väl lärdomen för oss att vi som nästan teknikfientliga innan. Mm. Det funkade väldigt bra, det gick lätt, vi lärde oss det fort. Mm. Och det behöver inte vara så jättemycket teknik för att det Nej, ska funka. För att dra igång det. Mm. Ja, grabbar, hur gör vi nu med upplägget här inför sändningen? Ja, men jag tänker att du filmar, Oskar. Och vi har koll på ljud och ljus och allting funkar bra. Jajamän. Jajamän. Ja. Och du kör guidningen. Jag kör bara guidningen. Ja, och jag är ju inne i rummet också, så jag har koll på att alla stänger av sina mikrofoner och så. Och kan ha koll på chatten också om det kommer frågor och så. Så jag ställer dem direkt till dig. Just det, för du är inloggad i rummet. Ja. Då precis. Slipper jag tänka på det. Ja. Om du frågar mig bara. Ja. Min mygga är på. Ja, är vi redo? Ja. Då kör vi. Yes. Hej och hjärtligt välkomna till Gotlands museum och den här guidningen som Jeremy ska hålla om vikiga tid. Det är jättekul att så många av er har dykt upp. Men innan vi sätter igång så vill vi bara berätta lite grann hur vi ska göra för att det här ska bli så bra som möjligt. Se till att alla ni som sitter och lyssnar nu stänger av era mikrofoner så att det inte hörs när ni pratar under guidningens när det pågår. Och sen tar vi inga frågor under guidningens gång utan vi lämnar 5 minuter i slutet där det finns möjlighet att skriva frågor i chatten och jag har koll precis och levererar frågorna vidare till Jeremy. Ja. Då tycker jag att vi kör igång. Varsågod Jeremy. Tack. Hjärtligt välkomna ska ni vara till en resa i tiden. Vi ska börja med att resa tillbaks 1200 år ungefär i tiden. Det är det här vyn du som guide kommer att ha när du står ute och filmar. Och det är ju inte precis samma sak som att stå inför en grupp med folk utan du har ju helt enkelt en mobilkamera eller någon annan form av kamera framför dig och en kamerakvinna eller kameraman, i det här fallet min vän Oskar här. Ja du Lars, det här med att stå som guide inför en grupp som inte finns där, det vill säga vi kan inte se dem för de sitter hemma, det är tomt. Det är en speciell känsla första gången, det känns ju märkligt att bara ha kameran och kameramannen eller kamerakvinnan där bakom. Hur upplevde du det i början? Ja men det är svårt och vi har ju jobbat väldigt mycket utifrån att jobba med gruppdynamiken och vi har pratat om att vårt jobb är att stå på en teaterscen och vi ska leverera inför en publik och så vidare. Och plötsligt har vi bara det där lilla kameraögat att titta i. Ja. Vi har ingen aning om hur gruppen reagerar bakom kameran, vad vi får för intryck. Om de eventuellt skämt vi drar fungerar bakom kameran och så vidare. Så att vi är ju låsta i att vi inte kan säga. Man får ju inte alltid något svar. Och jag vet att ibland, vi har ju sänt till Zoom-rum, vi har sänt när folk sitter i Uganda och tittar live och så. Och vi vet inte vad som händer där bakom. Men kameramannen kan ju se, om man har på bilden så kan man ju swipa så att man ser de som sitter där och tittar. Och då kan ju... Jag tänker man kan hjälpa guiden lite som kameraman. Det vill säga att om du ser att men titta här är någon som ser glad så då kan man visa med ansiktsuttryck där att man är med och att få guiden lite trygg. För är det bara helt stumt eller om jag ser kameramannen bara nu roligt så här, då kan ju guiden bli nervös och börja staka sig. Så att det är det här lite give and take och att kanske till ibland har du fått låtsas ibland och se glad ut. Fast du är lite stressad inne och inte vet, det är någon strul i chatten här eller... Ja, men vi har upplevt allt det där och framförallt det som du säger att kameramannen, när vi har jobbet, är ju hela gruppen. När det kommer tummen upp så gör kameramannen tummen upp och så vidare så att vi är med hela vägen där. Och jag tror också att det är väldigt bra att när man inte är van med det här, man är van att stå inför sin grupp. Mm. Då är det ju faktiskt så att det kan vara bra att öva till en början och känna innan man är i skarpt läge och faktiskt stå framför kameran så här eller... Sitter, om man är flera pedagoger som jobbar upp, sitter ner och funderar, hur ska vi lägga upp det här? Mm. Hur ska jag få det här att bli en livfull berättelse och sådär. Så att filmen börjar rulla i de som sitter hemma i soffan där i deras huvud. Vi vill ju att fantasin ska komma igång när vi berättar. Ett sätt som jag har kört mycket när man spelar teater också, det är att man faktiskt står helt sonika hemma. Och prata texten och låtsas att det sitter en publik där ute va. Ungefär som nu att det, om man har mycket ljus på scen, man ser dem inte alltid. Men man känner dem ju. Man får försöka låtsas att man känner dem genom kameran ändå. Använder vi vår fantasi då kan vi bli hur stort som helst där. Det kan ju vara Dramaten stå i scen. Madison Square Garden. Whatever. Och man kan ju nå många också digitalt. Så är det och det gör vi också. Och vi når nya grupper. Grupper som vi inte har nått publikt. Och att det är okej att göra fel. Kör man live...
första stoppet, där stakar jag mig lite, det var lite liksom taffligt. Då hinner man ladda om till nästa stopp och försöka tänka, det gör inget nu, släng bort det. Och så kör man vidare på nästa stopp. Lite som en idrottsmatch, okej, nu sumpar jag den här bollen, men vi tar upp den igen. Så precis, att säga. Vi kan ligga undan med 2-0, ja. Men i slutet av guiden igen, då leder vi med 3-2. Ja, för de där hemma vill ju att det ska gå bra för oss. Precis som en teaterpublik vill att det ska gå bra för dem. De är ju med oss, för att titta på det här. Och jag tror också att gruppen som kommer, är man ny så tror jag, vi har ju upplevt att publiken är väldigt förlåtande i början. De tycker det är kul att det händer något, att man gör någonting, och det behöver inte vara perfekt. De förstår att man står här, och man kan till och med nämna att nu testar vi här och vi går och hör ni oss, brukar vi säga med en mellanrum. Kan ni göra tummen upp om ni hör oss? Gör en tummen upp i chatten, då vet man att bra, ljudet funkar. Ja. Så att det inte försvinner och börjar lagga och så vidare. Något som är jätteviktigt att tänka på innan man gör en sån här digital visning, det är att gå en runda i lokalerna där ni ska vara. Ha med er en telefon och se vart ni har täckning någonstans. Ibland kan det vara så att wifi-puckarna sitter så att man inte har täckning överallt. Till exempel nere i vår medeltida källare på Gotlands museum med tjocka 1200-talsväggar, där har vi inte täckning. Och vet vi det då innan, ja då går vi naturligtvis inte ner där med gruppen, utan det finns delar av vår utrymme där vi faktiskt inte kan visa digitalt om vi inte har klokt med wifi helt enkelt. Täckning är viktigt, men också ljus och mörker är viktigt. Det kan ju vara så i vissa utställningar att det är så pass mörkt så att det är svårt att se. Naturligtvis kan man rigga med ljus innan för att få det bra, men gå runt och titt på ljus och mörker också. Kan vi vara i det här rummet? Och funkar det inte ljusmässigt, då är det kanske bra att hoppa över den delen också. Men det går att hitta väldigt bra, i alla fall hos oss har vi hittat jättebra runder som vi vet att här funkar det, här är det säkert, både ljusmässigt och wifi-mässigt. Det kan ju vara bra att faktiskt titta lite runt omkring, för att det är ju väldigt många av våra kollegor, museum runt om i Sverige och över världen som har gjort digitala visningar. Så det är bra, tänker jag, att gå in och kolla på vad gör de andra och bli inspirerad och ringa kanske kollegor som man tycker är duktiga. Hur har ni gjort? Hur tänkte ni? Det är ju en del av det hela, tänker jag, som är jätteviktigt, att man försöker och se hur andra gör. Och sen kanske titta på varann också, lite till en början. Jag gestikulerar ganska mycket när jag pratar, både digitalt och inför publik. Ja. Men när man är två stycken kan man ju också säga så att den ena inte får något tics, att man nervös står och klickar med en penna eller är väldigt nervös i sitt rörelsemönster. Ja. Att man försöker lugna ner varandra och säga, men tänk på att det inte blir en grej hur man står och vad man gör, att det tar över. Och det har vi fått göra ganska mycket. Men nu smackar du så där med munnen igen. Ja, okej. Okay. Man får ju lägga ner lite stolthet där och sånt. Jaha, vad bra, det vet jag det. Och sen titta på sig själv när man har gjort någonting. Men också som du sa, gör sin omvärldsanalys på YouTube till exempel. Men också kolla på hur gör en historiker när han står och pratar på tv i något program eller i vetenskapens värld. Eller man kan sno lite grejer i alla fall och sen lägga in sin egen personlighet i det. Men mycket är också det som nu när jag tittar på er här, så låtsas jag att jag ser er sitta där hemma i soffan. Oh, nu någon äter chips och någon äter soppa där. Och, kameran får bli, i min fantasi får det bli att jag ser människor där. Man får lite låtsas ibland att det är en människa. Då kan man ju pendla mellan dig och kameran. Ibland kan man titta ut i evigheten också. Sen man funderar någonting, så tillbaka in. Sådana här enkla, verkligen basic grejer. Men det kräver lite övning. Men titta på hur andra gör helt enkelt. Ja, och vad ska man då tänka på som kameraperson? Jo, håll kameran bekvämt, i det här fallet en telefon. Håll inte ut armarna, för då kommer det snabbt att bli trött och det kommer att bli vingligt i bilden. Utan ner med armarna. När du ska följa med guiden i utställningen och titta på föremål och liknande, så är det viktigt med långsamma rörelser, eller panoreringar som man säger, upp och ner. Och så är det ju så att kameran ser bara ett utsnitt av verkligheten. Så du behöver planera innan du filmar vad du ska visa för någonting. För annars kommer du man bara få se detaljer som kanske inte är relevanta för visningen. Så planera noga hur du ska filma. Gå igenom hela utställningen ett par gånger innan och filma. Och sen så tänk även på att försöka interagera med guiden.
undervisningen så att du gör tummen upp eller liknande när du ser att det händer saker i Zoom-fönstret eller vilken plattform ni väljer att sända ifrån. Jeremy, nu har vi hållit på med det här ett tag och vi fortsätter ju med det. Men vad det gäller då interaktionen med publiken och digitala visningar, vad tycker du vi har lärt oss? Ja, det är viktigt att ha en plan innan. Dels man kan ha en manual för hur de ska förhålla sig till hur de ska titta, stänga av mikrofoner och så vidare. Men framförallt då att något som vi har lärt oss under tiden för att det inte ska bli för mycket stopp och sladdrigt, att för att hålla storytellingen och den liksom röda tråden, då har vi upptäckt att det är bäst att man främst ber dem att ställa frågor på slutet. Att man har en 5 minuter frågestund helt enkelt, berättar man i början då på slutet, där alla kan få ställa vilka frågor de vill via chatten. Och då kan ju en av oss ta frågorna och bolla, eller om man nu bara är två så kan ju den som sköter kameran göra det. Men sen är det ju också så att förutom det här med en plan då, att man ställer frågor på slutet och så vidare, så gäller det att inte göra för många grejer samtidigt. Och vi har ju haft några fadäser faktiskt, måste vi erkänna. Absolut, så är det ju på vägens gång när man testar någonting nytt, att det går ju bra oftast och sen lär man sig av när det inte går så bra. Mm. Och vid ett tillfälle hade du en stadsvandring när jag skulle filma, Jeremy stod framför kameran. Det var live. Det var live. Zoom. Ja. Och vi hade lite för många roller kan man säga. Jag skulle filma, vi hade folk som inte var vana riktigt med att ta sig in i de här Zoom-rummen, så att publiken hade problem att hitta in, så att jag stod och filmade det, hade en ficklampa i munnen för det var mörkt ute och försökte ge det ljus samtidigt som jag försökte chatta med folk och försöka få dem på en annan telefon och hitta in i rummet. Och det gjorde att jag blev orolig, jag blev stressad och det syntes direkt. Och du skulle ändå försöka hålla koll på mig samtidigt där. Och två telefoner, den andra stod där folk skrev in att de inte kom in och så vidare. Och jag såg ju liksom lite paniken i dig. Och då är det ju lätt att jag som guide, jag var minutiöst förberedd, hade läst på flera dagar. Jag bara, åh vad kul det ska bli, jag kommer liksom köra över allihopa, det kommer bli klockren. Så började jag ändå stappla och darra i början då, för jag blir nervös när jag ser hur du är nervös. Och då får man ju försöka hjälpa varandra och göra ett omtag. Men nu kör vi bara ändå. Helt enkelt. Och det gjorde vi ändå på slutet. Och vi ska säga att publiken vill den ofta väl. Så att vi fick ju många frågor på slutet, men också tips om hur vi kunde göra det bättre. Vi fick mejl från folk som var tekniska och sådär. Och det var, folk ville komma tillbaka. Det får man inte glömma bort, att det är faktiskt okej att göra fel. Man kan ha den dialogen med folk också. Liksom att det blir bättre och bättre med tiden. Det blir bättre och bättre. Och jag tänker också att ni som ser den här filmen och vill komma igång med er digital verksamhet, det är viktigt att ni inte blir rädda av våra misstag. Utan istället, när vi berättar om dem, konstaterar att det är egentligen väldigt lätt saker att åtgärda. Ja. Den där gången var vi för få helt enkelt. Ja. Vi skulle, när man gör en sån grej så hade vi behövt vara en person till. Ja. Det är okej att göra misstag. Definitivt. Då tackar vi från Gotlands Museum för att vi har fått vara med och göra den här filmen och berättat om vårt arbete och hur vi kämpar och jobbar och hur vi kommer att fortsätta att jobba. Är det någon som har frågor mer om hur vi jobbar eller råd och tips av oss, då kan ni kontakta mig, Lars Krutoff, eller Jeremy Hardy via vår hemsida på Gotlands Museum. Tack Lars och Jeremy förstås för det här samarbetet. Och tack för att ni tittat. Vi kommer också att producera en film där vi går in på det mer tekniska perspektivet på hur man gör en digital visning eller spelar in en film på det här sättet. Så håll utkik efter den. Vi ses! Hej!